Hej alla mina läsare på bloggen och sympatisörer till Framtid Kalmar. Idag är det midsommarafton och jag vill önska alla en trevlig midsommar. Och vädret står oss ju i verkligen i år med kanonväder. Idag vaknar vi dock upp till ännu en dödsskjutning, denna gång i Stockholm. Det var nummer 30 eller 31 med gängrelaterade dödsskjutningar. Sverige levererar. I veckan var det sista kommunfullmäktigemötet. Och nu har man nog ingen möjlighet längre att lyfta frågor och interpellationer på den politiska dagordningen. Utan nu blir det egentligen lite av ett startskott för valrörelsen. Men jag har känt mig ganska sliten sista tiden. Kanske mest mentalt sliten. Så jag kommer ta det lite lugnt den kommande veckan. Men veckan därpå sen är det ju Almedalsveckan. Och jag ska faktiskt åka ut till Almedalen. Jag har inte varit där sedan 2018. Nu har det för sig 2020 och 2021 var det pandemin som stoppade Almedalsveckan. Men det ska bli intressant att komma ut och jag kan förbättra mitt fotobibliotek med lite bilder på politiker och andra makthavare. Men direkt efter Almedalsveckan så har vi Kalmar marknad på fredag och lördag i den veckan. Och då kommer vi fram till Kalmar vara på plats med våra tält. Så jag hoppas att vi får många besökare som kommer till oss och informera sig om Framtid Kalmar. Vi kommer även vara med senare fram i augusti på Rockneby marknad och på Kalmar stadsfest. Stadsfesten är ju under 3 dagar. Så då finns vi där och svarar på frågor. Vårt valmaterial börjar så sakteliga komma hem nu från tryckeriet. Fått hem den vi kallar dragspelsfoldern. Den här veckan. Den ser väldigt, väldigt bra ut. Och den kommer vi försöka dela ut en del. Kommer vi ha i på marknaderna givetvis och nu så stad. Så. Men vi kommer försöka dela ut den under juli månad och en bit in i augusti också. Jag kommer också presentera den här lite grann. Den har 8 avsnitt kan man säga. Fast egentligen är det kanske 6 avsnitt om man tar bort framsida och baksida. Jag kommer ta 1 avsnitt i taget och redovisa på Framtid Kalmars webbsida. Vår valfolder har också kommit hem. Och den kommer vi att dela ut i mitten på augusti. Och efter Kalmar stadsfest kommer vi att börja dela ut den fram till den 24 augusti kan man säga. För den 24 augusti så startar ju förtidsröstningen och då vill man ha ute så mycket material som möjligt och att så många som möjligt ska ha fått våran valfolder och våra valsedlar. Nu kanske vi inte hinner få ut allting till den 24, men det kommer de kommande veckan där. Sen kommer vi också stå nere vid Baronen, har vi en plats som vi kommer finnas också de sista 2,5 veckorna före valet. Mer eller mindre dagligen vara på plats där. Så med det så vill jag önska er en fortsatt trevlig midsommar och även en skön sommar.